Vänta nu, kan vi ta den? Vad det blir i. Så. Nu är det ju innan jag har tagit min medicin. Ja, det är ju det. Och jag ska ju försöka gå, för anfallen har ju kommit lite för tätt. Ja. På sista tiden. Det har ju faktiskt gjort det. Och jag har precis suttit och ätit kvällsmat. Och det här är ju får liksom med när jag går. För det är det som är meningen. Ja. Nu har vi steg. Ja. Chosen och ändra. Ja. Mig. Ja, då får jag ha lite. Backa lite. Ja. Och så ska jag ju försöka släppa. Så ni ser ju hur jag gungar på benen. Men då flaxar jag ju desto mer när jag går. Men jag har min lilla rullstol då. Nu fick jag den här jävla ljusskenet, men det gör inte så mycket. Okay. Ja, det är uppe vid huvudet, men ja, det syns lite ändå, ja, hur du men gungar. Hur är det? Gung eller gung? Ja. Nej, det blev censurerat. Den kommentaren hoppar vi över. Nej, det är det jag inte gör. Jo, den är censurerad. Den är. Vi kan vända på. Sån här censurerad. Gung eller gung, mutta och pung. Nej, men hej, nu får vi ge dig. Du är så störd. Ja, det vet jag väl. Men det passar tydligen då med en stund om. Ja. Den där skruvade gubben. Ja. Men det går inte så bra. Och nu får du inte med solljuset heller. Nej, det kommer liksom från typ andra hållet. Så ja, nu. Men jag försöker. Ja. Men benen vill inte vad jag vill. Nej, och nu blir det inte alls, är det du? Nej. Nu kan du stänga av.